Good morning. Good morning. Okay. Astrid. Vänta, vem är jag? Vaknade i natt. Jag bara... Drömde något. Så jag vaknade i natt. Så ringde det. På Skype i natt också. Så efter han hade sålt pris. Lagt mig på somna så ringde det på Skype också. Ja, så har vi frukost här. Frukost! Frukost här. Snäppa dagar och... Frukost. Jag är iväg ut. Frukost har Anki idag. Frisk. Så kan jag vänta sen. Kramar lite mycket. Jag laddar upp det här. Jag ska snäppa dagarna. Jag klandrar oss. Så att... God morgon! Yeah! Bus, god morgon! Yeah! God morgon! Det kommer väckt igen. Väckningen. 06:22. Ja. God morgon!